Jag hittade en ganska fin spot här. Magnus tog sin andra nyss och Patrik han bombade precis sin första. Det var väl ungefär 3 mm från att han uddat havsan. Men så är det Patrik. Ibland har man tur, ibland har man otur. Det kommer mer då. Det låter bra.